Ärtsoppa. 38 grader är toppnoteringen. Det är varmt. God morgon. God morgon. Utefrukost. Jag sitter i tänk att det ska vara så svårt. Bläntarp i Skåne i alla fall. Jag har övernattat på ett vandrarhem och så är vi på väg till inte Trelleborg för att ta färjan. Trelleborg-Sassnitz. Snabbfärja. Ja, just det. Till Trelleborg. FRS-färja till Sassnitz. Och vidare söderut. Sen blir det väl autobahn i stort sett hela dagen och var formatet mil till vi kommer ner till Dresden. Där har vi vår första hållpunkt. Så vi drar väl. Vi filmade ju i princip ingenting igår när vi körde motorväg ner hit till Bläntarp. Men nu är vi på väg till den här snabbfärjan vi aldrig har provat förut som tar 3,5 timmar eller någonting över till Sassnitz. Det blir kul att prova det. Det är även natt till i Sverige då innan. Vi brukar alltid ta nattfärjan. Vi får prova något nytt. Eftersom vi nu tog snabbfärja istället för nattfärja så fick vi ju ingen tidig start i Tyskland så att vi drar autobahn hela dagen idag. Så vi kommer en bit ner. Då kan vi börja köra småvägar sen. Fint rum men ingen mat, så vi får laga mat. Det är superfint rum. Då var vi framme efter en dags körning. Hamnade i ett litet ställe utanför Cottbus mot Dresden i Tyskland. Cottbus och så hittar vi ett litet gasthouse, pension som vi ska bo på. Det var många mil som vi har kört idag. Vad hamnar det på? 45-50 mil någonting. 45-50 ja. Vi börjar med färjan i alla fall från Trelleborg till Sassnitz och sen så har det varit 5-10 mil innan färjan. Ja just det. Där vi övernattade i Sverige, ja precis. Så det har varit en lång dag. Vi missade köket på boendet här med 3 minuter så hade de stängt. Så att det blir ärtsoppa. Men vi fick varsin öl i alla fall. Så att vi ska nog reda oss på det här. Så du ska veta. Här är vi våra hojar. Här bor vi. Det är lite frukost på balkongen. Vad tänker vi oss idag då? Vassa i klipporna. Det var...
Då var vi på väg mot första point of interest som vi har tagit reda på hemifrån. Basteiklipporna. Och se vad det blir. Om det är en turistmagnet eller vad det kan vara. Ser häftigt ut när man googlar i alla fall. Хочу там красиво. Coolt va? Bastejbron. En del av det här med Bastei-klippformationer som vi har kikat på. Byggt av kalksten var det va? Kalksten. På det här. Lite mat på det här så blir det bra. Är du hungrig Glenn? Ja. Nu kommer vi fortsättningsvis försöka undvika motorväg och autobahn. Hemifrån har vi lagt spår på en sida som heter kurviger.de som fungerar skitbra och hittar väldigt roliga vägar. Nu kör vi några mil på kullersten här så får vi se hur länge det varar. Men det blir lite mer skärmigt än att köra autobahn och motorväg kan jag säga. Och då var vi i land nummer 2 för våran del av denna resan, i Tjeckien. På något vis som man inte kan sätta fingret på så syns det när man byter land, både på byggnader, vägar, skyltar och allting. Jag tycker det är så jäkla kul när man byter land. Det ska bli intressant att se längre ner i Balkan hur det blir med gränsövergångar och annat, men so far so good.
Vi har gjort en grej att den som ligger först och kör uttalar ortsnamnen vi kör in i. Och det är ganska underhållande. För det är så mycket accenter och Z och C och saker i Tjeckien här så att det, ja, underhållande är det. Jävlar, lite lågt ner då. Ja, men det här kan inte vara det. Nej, det är inte det. Ja, om du kan. Ja, bara. Det. Lite gemytligare än motorväg, eller vad säger ni? Det tar ju mycket längre tid, men vi har ingen brådska. Vi har 4 veckor på oss. Kul, va? Jag vill tömt en flaska där för att blöta ner buffer och hälla på oss och på kläder så för att svalka oss och kyla av oss fram. 38 grader är toppnoteringen. Det är varmt.
Ja, då har vi kommit fram till Selakovic, strax utanför Selakovic, en by i Tjeckien. Efter en dags körning i värme. 38 grader maxade vi. Och kyrde ner oss med att hälla lite vatten här och var. Vi börjar och så det blir bra. Ett tricks vi lärde oss på YouTube, att man kan dränka kläderna under jackan med vatten, så blir det lite aircondition. Det funkar. Så kommer vi nog göra det imorgon också, för det ska nog säkert bli lika varmt då. Vi började i morse utanför Cottbus. Så åkte vi till Bastej. Klipporna. Blir det öster om Dresden? Typ. Ja, precis. Öster om Dresden. Ja. Alldeles jämte floden Elbe. Höga kalkstensformationer som sticker upp 190 meter över marken. Supermysigt och fint. Lite turistigt sådär, men väl värt ett besök. Och det var häftigt att se klipporna. Så käkade vi till den där, och sen så hade vi på planen att vi åkte till Tjeckien och skulle se något som heter Devil's Head. Och då hade det på till den där. Ja, det är någon konstnär som har huggt ur ansiktsformationer, typ de som finns i Hollywood, tror jag. Det är det väl inte? Nej, men jo, det är väl. Ja, de har huggt ur i alla fall några groteska ansiktsformationer där som vi tänkte vi skulle se, men det var en vandring upp på ett berg, och i 38 grader så la vi ner det och drog hit istället och tog en kall öl. Ja, det var så varmt. Vi bara kände att nej. Vi kikade på och sökte på Devil's Head. Det var jättehäftigt. Jag hade gärna velat se det, men med den temperaturen, och även om vi fick av oss kläderna, så nej, det var inte rätt läge. Så vi fortsatte. Och planen imorgon är att åka till Kotnaora och titta på benkyrkan där. Så tog vi ett boende här. Så nu sitter vi på uteserveringen här. Väntar på någon tjeckiskt käk. Tjeckiskt, de har försökt att översatt för oss. Vad är det för mat vi ska äta? Är det ingående hotell Tosca? Så här sitter vi, och sen så har vi fått parkera hojarna på baksidan hotellet. För att de ska stå lite tryggt och säkert. Det syns inte här, men på baksidan. Så vi ska käka och dricka öl och fortsätta imorgon.